Vad fick du att tacka ja? Jag tror att det är många som har triggat mig att tacka ja till Ex on the Beach faktiskt. Det var många som tyckte att jag skulle vara med. Så jag bara okej, fuck it. Jag ville testa på något nytt, så tackade jag till Ex on the Beach. Och du har tatueringsstudio i vanliga fall? Yes, jag driver en tatueringsstudio och jag hjälper ungdomar som har psykisk ohälsa. Så jag har två organisationer. Och var det svårt beslutet att tacka ja till att vara med när du tänkte att du inte skulle kunna jobba då? Nej, alltså det var ändå, jag brukar ändå åka på semester, så jag brukar stänga ner studion och åka iväg och ladda batterierna. Så jag såg det som ett semester bara. Så ja, det var skönt. Och kändes det även som att det var bra att du skulle få betalt? Eller vad fick du ungefär betalt? Det där vill jag inte svara på, tyvärr. Men du är nöjd, eller? Så jag är nöjd med det. Så. Yes. Och var det några bråk eller något slagsmål? Jag vet inte, alltså jag kan inte spoila allt, men det är klart, det var mycket drama och ingen grov slagsmål sådär, men det var lite drama. Och sida, i alla fall. Inte från min sida. Den här resan, alla tror att jag var säkert jättestökig, men jag har varit riktigt drama-free. Jag har bara chillat kant. Hur skulle du beskriva hur du var i programmet? I programmet har jag varit ganska lite laid back, chillat, bara njutit av min semester och träffat nya människor. Så jag tror att det är många som har den här bilden av mig, att jag kommer vara jättestökig och jag kommer vara jättemycket drama. Men de kommer se helt annan bild av mig, tror jag. Ja. Fick du in något mardrömssex? Shit. Nej, det kan jag inte säga. Men ja, hon var inte så hemsk. Men är du nöjd nu i efterhand att du var med? Eller känner du att du kanske hade velat fått mer tid framför kameran, fått mer betalt eller liknande? Nej, alltså jag är nöjd med min del. Alltså, jag älskar att testa på nytt, så det var en ny upplevelse för mig. Så jag är ganska nöjd. Och fick produktionen någon gång gå in och bryta för att det blev för mycket slagsmål eller bråk eller liknande? Ja, någon gång har det. Inte slagsmål, men så här, att det var lite så här blandade känslor. Men jag tror att det har varit ganska lugn, alltså säsong. Det har inte varit så hemskt som alla tror, tror jag. Men vi får se hur det kommer se ut när allt är inklippt. Hur trodde du att det skulle vara att vara med i Ex on the Beach? Ärligt talat, jag hade inga förväntningar. Alltså. Jag gick in och bara tog det som det kom. Liksom. Så man kan inte föreställa sig sånt där. Så det är liksom att bara gå in och se vad som händer. Liksom.